Vi samlas den här adventssöndagen för att fira gudstjänst tillsammans. Varmt välkomna allihopa. Dagens kollekt är en rikskollekt som går till Svenska kyrkans julinsamling för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Jag tror ni ser swishrummet nu i en textruta på skärmen, men den kommer också upp på slutet igen. Om ni har tillgång till en psalmbok där hemma så kan ni följa med i dagens texter som står under rubriken Fjärde söndagen i advent, Herrens moder. Det är texterna för första årgången som vi läser idag. Men nu så ska vi ju tända fjärde adventsljuset i adventsljusstaken. Gud, vi firar advent och idag tänder vi det fjärde ljuset. I fjärde ljusets sken ber vi för alla de som i denna oroliga tid längtar och söker efter tröst och trygghet. Vi ber för alla som söker dig. Vi ber om ljus och hopp för alla som bara ser mörkret omkring sig. I fjärde ljusets sken ber vi för alla som är sjuka och som är ensamma. Vi ber för alla som känner att glädjen inte längre finns i deras liv. Vi ber för alla som sörjer. Hjälp oss att finna tröst i alla de fyra adventsljusen. Och hjälp oss att som Maria vila i tillit och tro på dina löften. Låt oss finna glädje i att vi snart får fira jul och att du blev människa för att rädda oss. Amen. Vi sjunger psalm 478.
Gud är här, evig, öppen, nära. I denna rymd möts vi, i denna kärlek lever vi. Inför Gud ber vi. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. I dagens gammaltestamentliga text vänder sig Jesaja till sitt folk i fångenskapen i Babylonien. Räddningen kommer, förkunnar han. Vi läser profetens ord i Jesajas bok, det 40:e kapitlet, verserna 9 till och med 11. Gå upp på ett högt berg med ditt glädjebud, Sion. Ropa ut ditt glädjebud med hög röst, Jerusalem. Ropa, var inte rädd. Säg till Judas städer, er Gud kommer. Herren Gud kommer i all sin styrka. Han härskar med mäktig arm. Sin segerlön har han med sig. Det han vunnit går framför honom. Som en herde vallar han sin jord. Han tar upp lammen i sin famn och bär dem i sina armar. Han driver tackorna varligt. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Paulus förklarar för de kristna i Rom att uppfyllandet av lagen inte längre är vägen till rättfärdighet. Det är istället tron på Kristus. Så här skriver han i Romarbrevets 10:e kapitel. Kristus är slutet på lagen, så att var och en som tror kan bli rättfärdig. Ty om den rättfärdighet som lagen ger, skriver Mose, den människa som håller buden ska leva genom dem. Men den rättfärdighet som tron ger säger, fråga inte i ditt hjärta, vem ska stiga upp till himlen? Det vill säga för att hämta ner Kristus, eller vem ska stiga ner i avgrunden?
det vill säga för att hämta upp Kristus från de döda. Vad säger den då? Ordet är nära dig, i din mun och i ditt hjärta, det vill säga trons ord, det som vi förkunnar. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det i Lukas evangelium. Maria sa, min själ prisar Herrens storhet. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt, och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner, och han upphöjer det ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor, och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder att förvarma sig över Abraham och hans barn till evig tid. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
vad är det stora med Maria? Vad är det som gör att vi utifrån några få rader och händelser i Bibeln ägnar oss åt henne? Vad är det som gör att hon betyder så mycket för så många människor världen runt? Enkelt uttryckt kan man säga att det stora med Maria inte ligger att hon skulle vara någon slags upphöjd varelse. Nej, det stora med Maria det är att hon är en helt vanlig människa. Men genom Maria visar Gud att han vill komma alla människor lika nära som han kom henne nära. Det Maria gör är det som vi alla är kallade till genom vårt dop. Att bära Kristus till världen och att vara buren av honom. Inte desto mindre så har kyrkan genom tiderna ägnat mycket tankemöda att försöka förstå vad det stora med Maria är. För hon är ju den som stod Kristus närmast, som hans mor. Det var hon som bar honom till världen och levde ett intensivt liv vid hans sida, ända fram till det sista. På 400-talet ägnade ett kyrkomöte sig åt frågan. Man bestämde att Maria skulle kallas för Guds moder. Eller översatt från grekiskan, gudaföderskan. Det beslutet var riktat mot dem som ansåg att Maria enbart fött Kristi mänskliga natur till världen och inte det gudomliga. Istället framhölls att Kristus är Gud och människa. Theotokos på grekiska blev titeln för Maria i den tidiga kyrkan. Vilka är då ögonblicken som vi har med Maria i Bibeln? Ja, det är ju bebådelsen då ängeln Gabriel meddelar henne att hon ska få ett barn. Och Maria säger sitt viktiga ja till Gud och till uppdraget. Det är strax därpå hennes besök hos sin släkting Elisabet. Hon som snart ska föda Johannes och som spritter till i henne när hon möter Maria. Maria stannar länge kvar hos Elisabet för de har så mycket att tala med varandra om. Och så är det givetvis vandringen till Betlehem med Josef. Betlehem som blir Jesu födelsestad. Om man har varit i det heliga landet och besökt de här platserna så har de någonting gemensamt som kanske inte passar sig så väl för en gravid ung kvinna. De ligger nämligen båda två, både Betlehem och Elisabets hem, som det ser ut idag i alla fall, efter rejäla uppförsbackar. I Betlehem är det en lång trappa innan man kommer fram till födelsekyrkan. Och stigen upp till Elisabets och Zacharias hus, som det ser ut idag i alla fall, var en ännu längre uppförsbacke. Men väl uppe hos Elisabet så sjunger Maria sitt välkända Magnificat. Marias lovsång som vi nyss lyssnade till. Maria, hon hade säkerligen hört Hannas lovsång som vi har i första Samuelsboken. Där Hanna ber till Gud om att få en son. Hon föder sin son som hon ger namnet Samuel, som betyder Gud hör. Likheterna finns där, fast det nog Magnificat i större utsträckning har bevarats
inte minst genom kyrkomusikens försorg. När Maria sjunger där uppe hos Elisabet så gör hon det som alla försångares försångare. Hon är försångare till alla körer, alla solister, alla organister. Och det är inte bara den glädje som en människa kan uppleva över att vänta ett barn som kommer till uttryck i sången. Det är något annat också. För sången anger tonen för den del av frälsningsmysteriet som nu fortsätter med Jesu födelse in i världen. Man kan säga att Maria betydde mycket för de kristna från begynnelsen. Man fann i henne en människa som var nära Gud. Ingen människa kan ju vara utan att ha en mor, inte heller Jesus. Men långa tider har man genom olika delar av kristenheten försökt tona ner Marias betydelse, inte minst i vår egen kyrka. Och vi kan bara se på vår domkyrka som vi är nu här i Karlstad. Inte förrän uppenbarelsens kapell kom till i slutet av 90-talet hände något egentligen väsentligt med Maria här. För där finner vi Maria på flera ställen. Och kanske det är en illustration till vilken betydelse Maria haft för kyrkan och för den enskilda människan. Det är den ikonen med den ömma modern. Det är Gabriels besök hos Maria. Och så ser vi också Marias besök hos Elisabet. Titta gärna på de bilderna nästa gång ni kommer till domkyrkan. Såväl konsten som musiken gör sitt till för att lyfta fram henne som kan peka på Gud, på Kristus. Men som också på ett hemlighetsfullt sätt kan visa oss på manligt och kvinnligt i gudomen. Maria tillför något som gör att Gud har betydelse för så många människor. Jag hörde en gång under min studietid talas om en liten medeltida stenkyrka i Danmark. Någon gång i tiden så hade han målat den helt vit inuti. Men en märklig sak var att när gudstjänstbesökarna kom in i kyrkorummet så stannade många framför en helt kal vägg i någon slags vördnad. I en senare renovering, då man avlägsnade den vita färgen, kom det fram som möjligtvis orsaken till människornas vördnad. Det fanns nämligen en bild av Maria. Genom tiderna hade det gemensamma minnet av bilden funnits kvar och man hade fört det vidare från generation till generation. Jag kan ingen fortsättning på berättelsen, men det kan ge en liten tanke om vad som kan finnas kvar i det som vi tror att vi inte har. Och när Maria numera allt mer träder fram så kan det för oss finnas ett igenkännande i bilden av henne. Marias förhållande till Gud kan också bli vårt förhållande. Vi får dela hennes hjärtas övertygelse att det är Guds kärlek som är det största. Inte hade hon en aning om vad som skulle hända henne och hennes son i livet, både av glädje och lidande. Men just i vår tid behövs Maria kanske på särskilt mycket. Närhet och kärlek är hennes liv. Och inte minst nu under adventstiden blir detta så tydligt. Marias förväntan kan anas bakom allt glitter och alla adventsstjärnor.
Maria vill visa oss på det advent som vi firar kan bli ett verkligt advent där Gud, barnet i krubban, blir det viktiga. Det är kanske det som är det stora med Maria. Amen. Låt oss så stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Innan vi sjunger nästa psalm så vill jag bara upprepa det som Kristina sa i början, att kollekten idag går till ACT inom Svenska kyrkan. Och det handlar om flickors rätt till ett värdigt liv. Vi sjunger psalm 935. Vi ber överlåtelsebönen. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder, rena mig så blir jag ren, hela mig så blir jag hel. Dra mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen.
Och nu låt oss be vår kyrkas förbön. Gud, vi kommer inför dig i bön. Vi kommer med vår oro och vår längtan till dig som bär allt. Vi ber för dem som står oss nära, våra familjer, våra vänner och de vi möter i vår vardag. Gud, var hos de ensamma och de sjuka. Särskilt ber vi idag för barnen och de unga. Bevara oss alla i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Ingrid Anita Andersson, avliden i en ålder av 91 år, en månad och 25 dagar. Norma Eleanor Andersson, i en ålder av 89 år, 2 månader och 8 dagar. Carl Erland Bergqvist, i en ålder av 81 år, 7 månader och 26 dagar. Berit Maria Seder, i en ålder av 84 år, 6 månader och 24 dagar. Ruth Elise Eberfors, i en ålder av 96 år, 5 månader och 10 dagar. Gustav Sigvard Eriksson, i en ålder av 95 år, 9 månader och 7 dagar. Aina Margareta Holmlund, i en ålder av 91 år, 7 månader och 20 dagar. Knut Paul Johansson, i en ålder av 90 år, 5 månader och 21 dagar. Sif Marianne Jonsson, i en ålder av 92 år, 3 månader och 26 dagar. Erik Hadar Karlstam, i en ålder av 88 år, 1 månad och 16 dagar. Carl Bertil Nilsson, i en ålder av 90 år, 7 månader och 21 dagar. Tore Lennart Olsson, i en ålder av 85 år, 5 månader och 16 dagar. Knut Roger Palmqvist, i en ålder av 79 år, 8 månader och 20 dagar. Henrik Horst Alfred Schmidt, i en ålder av 90 år, 2 månader och 10 dagar. Gudrun Marianne Svensson, i en ålder av 82 år, 9 månader och 21 dagar. Sven Olof Wall, i en ålder av 90 år, 9 månader och 13 dagar. Jon Arne von Essen, i en ålder av 77 år, 11 månader och 27 dagar. Sven Jonny Wall, i en ålder av 77 år, 5 månader och 2 dagar. Majken Wilhelmina Waller, i en ålder av 99 år, 9 månader och 4 dagar. Stig Einar Jonas Widén, i en ålder av 83 år och 15 dagar. Och Kjell Gunnar Östedt, i en ålder av 86 år, 4 månader och 16 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, du som är Nordens och modets Gud, vi ber om din hjälp i en tid då sjukdomen med ny kraft sprider sig över vår värld och vårt land. Vi kommer till dig med rädsla, vilsenhet
och bön om kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi tackar dig för din kyrka, för kyrktornen som påminner om att det finns något mer. Tack för diakonin, sången, Svenska kyrkans unga och alla de andra sätt på vilka vi får vara en del av ditt rike här på jorden. Vi ber för kyrkan i vårt stift, i Dalsland och i de olika församlingarna och kontrakten i Värmland. Tack för din andes kraft som är ibland oss och vill leda oss. Här är du, inte långt borta från någon enda av oss. Vi ber för de kyrkor vi har gemenskap med genom Borgo-överenskommelsen. Idag särskilt för kyrkan i Norge, Oslo stift, biskop Kari Weideberg. För kyrkan i England, Durham stift, biskop Paul Butler och biskop Sarah Clark. Och för den episkopala kyrkan i Skottland, Moray Ross and Caithness stift, biskop Mark Strange. Gud, du som håller dina löften och förbarmar dig över oss. Tack för att du hör vår bön. I Jesu namn. Amen. Så låt oss be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
Så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.